behöver ta sig vidare om de bara sköt sina kort rätt idag. Ja, verkligen. Ja, spännande att se. Vad kan det bli idag? 1000 personer kanske? Ja, ja, knappt. Ja. Det är som vanligt, trenden följer. Alltid svårt att få folk till Europacup-matchen. Ja, alltid, alltid. Oavsett. Det gäller fotboll och allting. Ja, alltså, är ni redo? Ja, det sver till hos danskarna. Ja. Det mämlige ryggraden. Nummer 4. Adam Tarko. Nummer 5. Emil Lundstedt. Nummer 6. Nikita Rajachi. Nummer 7. Henrik Karlsson. Nummer 8. Fredrik Andersson. Nummer 9. Aysel Ismaili. Nummer 10, JJ Miller. Nummer 11, Simon Gunnarsson. Nummer 12, vad gjorde Miller i första matchen? Morocco. 21 poäng. Okej. Fyra returer. De har en fantastiskt bra spridning just nu i laget, ja, på de här topplinjerna. Nummer 14, Chris McNaught. Det är därför det passar så bra de här matcherna här, som går lite lägre. Nummer 15, Michael Platt. Coachen, i vår basketerare, Jenna Dahl-Kartmajen, Jonas Larsson och James Pedersen. Hjärtligt välkomna till dagens webbsända match i Euro Challenge mellan Borås Basket och Bäckenbergs från Danmark. Jag heter Tommy Lindqvist och med mig har jag bisittare Kalle Pettersson. Välkommen Kalle. Tack ju, tack ju. Ja, då ska vi se. Då har vi en till Euro Challenge match här och vi möter Bäckenbergs och som vi slog i den första matchen. Kalle, hur var den matchen? Ja, den var ju jämn i första halvlek då, det såg exakt lika då. Och sen kom danskarna en gång i tredje och vann med 11 poäng, 29-18. Men i den fjärde kvarten så, jag vet inte katten vad som hände egentligen, Borås vann med 26-8 den fjärde perioden och så vinner matchen 86-79. Ja. Så att, ja, det är bra tendens att vi orkar matcherna ut. Ja, det är väl långt som har varit signifikativt för året egentligen. Ja, tycker jag. Starka, ja. Överlag i år. Kanske lite en det är klart, de ska vinna alla tre matcher för att kunna gå vidare. Mycket svårt med tanke på alls som dominerar gruppen. Ja, ja. Har 0-3 än så länge. Och Borås vinner idag så ser det väl ut som att de kan bli en tvåa i gruppen. Ja,
Och bara Alf gör sitt och slår Frankfurt då. Precis. Men, ja. Borås har ju allting i egna händer. De vinner sina två matcher hemma. Och de har slått de två lagarna borta. Så att de bör ju vinna hemma tycker man då. Mm. Mm. Vad har vi för match att förvänta oss idag av det danska laget? Vilken typ av basis vill de spela? Jag tror att de vill skjuta ganska mycket. Jag känns som att visst, de har några stora spelare. De har ju då Bergstedt på 2,10 och en av Kristoffersson på 2,18. De har ju stora spelare och man, Sachs estländare på 2,07. Men jag tror ändå inte de kommer att pumpa in sig så jättemycket. För att jag tror att de har lite respekt för Maråker, Palm, Chris McKnight och även Samuel Hampers längd då på defense. Så jag tror att de kommer skjuta eftersom de är på bortaplan lite. De är nog lite osäkra. Vi får se. Ja, det blir spännande att se hur det går idag. Ett Borås som faktiskt har gått ganska bra på sista tiden också. Spelar väldigt stabil basis måste man säga. Och är väldigt svårslagna idag. Vad gör de här Europacup-matcherna tycker du för ett lag då, som ja, man blandar Europacup-spel och ligaspel? Det är ju en mental grej tycker jag i första hand, att de hela tiden får ligga på sin högsta nivå, hela tiden mentalt. Och inte bara möta kanske Örebro, Nässjö och de här lagen, utan man får kliva upp lite grann i sin mind. Och för de här lagen känner de inte till, så att det är ju en bra ha i bakbyxan sen när man kommer in i ett slutspel. Mm. Då vet man hur det fungerar att spela tajta, tuffa matcher. Precis. Borås startar som vanligt med Miller. Startar med Darboe och Hante, vad har vi sen, Maråker och McKnight. Vad har vi då i danska laget, nummer 5? Ja, det är Acker då, det var han som dominerade i början men nere i första matchen då. Ja, Acker, 8-6, 13, Sallers och Bergstedt. Och vad hade vi där, nummer 10, Iversen. Ja, Nikola Iversen, ja. Ser vi här vad de försöker, Borås försöker gå in sig då. Vi måste ha bra rörelse nu här. Ja. Miller tar första. Bra offensiv retur. Ja. Är det Darboe blåser upp. Ja, ja, mycket gör det. Vilket många gånger. Ja. Backen breakar. Nej, det är slarvigt att missa det här, men det var väldigt fint i första läget. Ja, precis. Miller trepoängare. Trepoängare. Missa det. Ja, fint avslut. Nummer 8. Thomas Lerke som sätter två första poängen i matchen. Åh, fin drive. Fint avslut, fint också på ett break där, 2-2. Ja, det är lite svår passning i det läget. Ja, det är lätt att läsa den. Men... ja. Vad har vi kvar? 4 sekunder. 4 sekunder kvar på anfallet. Bollen på sidan här. Borås fortsätter med mamman. Ibland händer det att man kan gå ner i en zon här med det 4 sekunder kvar och käppa till drives och sånt. Men Borås kör med mamman. Ja, offensiv retur och miss på den på ett snabbt skott. Kanske att han var lite faulad. Ja. Man går in på McKnight, skippar över till Miller där och får en enkel attack. Ja, han får aldrig släppa mitten. Nej, verkligen inte. Inte när det gäller de spelarna i alla fall. Ja, så kör vi igen. Ja. En mot tre. Oj. Det är något som jag tycker också Borås har gjort bra i år. Han springer bollet bra. Ja.
De breakar bra i år. Det gör ju mycket med Adam där, nummer fyra då, som har en bra första blick. Alltså han kan slå iväg med 20-metersbollen. Ja. Det har de ju saknat lite grann innan. Va? Ja, precis. Och det gör mycket. Springer jag så får jag bollen om man springer rätt. Ja. Sen också att man då kanske har en PS springer bra. Framförallt Maråker kan springa. Då har de ju en fem som löper bra i banan. Miller igen där på en trea. Ja, bra offensiv retur. Det är Chris. Bra kamp, offensiva returer. Bra avslut, 6-2 till Borås. Marocken ser stabil ut. Han, ja. Han syns att han spelar med självförtroende. Ja. Han gillar de här matcherna. Det, oj, oj, oj. Det var en push. Ja, precis. Ja. Man tillåter mycket kroppskontakt. Ja, hittills. Ja. Oj. Underbar, ja, block. Ja, vad en fin block. Ja, det är lite som du säger. De vill avsluta kvickt. Mm. Men... oj. Åh! Oh! Eller vackert avslut där. Bra fångat. Ja. Bra stil. Ja, ah, vad synd. Kan vi byta här nu då i Bears? In kommer nu 14. Kan vi Kristoffersson in 2-18? Ja, kommer de med lång spelare här. Ja. Och då stannar kvar med samma femma där. Ja. Och så kommer Restlanda Sax in då nummer 9 då. Så nu blir de långa. Får se om det ändrar någonting. Hur de spelar. Men de går på Jonas. Oj. Lite starvigt. Ja, de är lite opolerade. De... ja. Christian Maråker! Assist, Richard Miller. Ja, 10-4 efter 6 minuter. Efter 4 minuter, förlåt. Ser du? Bra pass. Ja. Christian Maråker! Det är månadsvärd. Det kommer en timeout i och sig från danskarna, men... ja. Ja, det är klart att det är uppenbart att de vill gå in med bollen mot Borås där, men de har ju väldigt svårt att avsluta. Ja. Ja, nu är de jättelånga, så nu ska de ju gå in under korgen, det är helt uppenbart. Och lite slarvigt, lite väl mycket turnover sen, och så kommer Borås snabbt en break och... ja, hade de satt den så hade det varit ett bra ryck i matchen. Ja. Ja. Den värsta timeouten kommer. Nej, oj, oj, oj. Ja, där kommer timeouten från danskarna. Ja, lite slarvigt spel från, från danskarnas sida här för att kunna egentligen göra matchen jämn. Och då får lite enkla breaks. Ja, det blir så när han coachen bildar upp tempot, han står på sidlinjen och försöker få igång killarna. Kör snabbare anfall. Vi ska springa sönder och verkar det som att de har en idé här. När man tittar på coachens reaktioner när de spelar. Men de har drivit upp tempot för mycket. Så de har ju inte kunnat lägga i de här enkla tvåpoängsskotterna som de har haft försöken här. Mm. Och då rinner det iväg, för Borås tar ju vara på alla de chanserna givetvis. Precis. Och Borås får ju då det som vi pratade om tidigare. De är väldigt duktiga på den snabba uppspelet. Ja, men de har ju bra. De har ju Miller som kan springa. De Miller som kan ta upp bollen. De har Adamen som kan springa och ta upp bollen. De kan ha Finne som tar upp bollen och kastar långpass till de springer. Och då har vi ändå Fredrik Andersson på bänken som är den bästa löparen av allihopa. Ja, ja. Så att vi har ju ett väldigt komplett lag just i år då, va? På det spelet. Ja,
Intressant att se vad det danska laget kommer in med här nu. De försöker dra ner tempot någonting och jobba lite. Lite mognare, alltså ja. Inte vara så forcerande, utan att de verkligen... De är ändå på bortaplan, så man får nog inte hysta och kasta hur mycket som helst. Man möter ett så pass bra lag som Borås. Ja, precis. Och deras duktiga tolva, Jonas Bergstedt, har gjort 2 poäng än så länge. Ja, det är bra försvar på honom också. Ja, bra spel med 9-6. Kommer in, sätter en 3-poängare. Ställningar 14-7. Ja, det behövde de den till det. 4:30 kvar av matchen. Första perioden. Ja. Det går ju händelserna förväg här. Ja, knupp på nummer 5. Väger lite lätt mot Adame. Ja, första bytet i Borås här nu då. Adame byter ut mot Fredrik Andersson. Sen kommer Palm in mot Didier McKnight. Ja. Ja, nu blir det miss, men nu ska Ackel hålla Samuel Hempe, vet du. Spelar de inte in sig nu, spread oss in med honom in sig, så kan han göra mål varje anfall. Ja. Han har spelat riktigt nu Borås alltså. Alltså han ska ju hålla Mille, jag fattar inte varför inte han håller Mille, detta är ju inte klokt. Ja, det kan som med bollen, driver mot korgen. Försöker pumpa upp. Lite stillastående i avstånd. Ja, 3 sekunder. Ja, dansk boll från sidan. Acker tar upp bollen. Sätter det höga skrinet. Ja, de tillåter väldigt, väldigt mycket kontakt här nu. Ja, gör de. Och en väldigt nyttig spelare i Borås idag. Över säsongen hittills. Bra skytt. Släpper de tillbaka till 3 där. Ställningen är 17-10 till Borås. Ja, det är deras chans. Jag tänkte säga det innan de skjuter. Alltså ganska bra. Ja, de måste få några stopp sen för att kunna få kontakt i det hela. Samuel Hampe! En bra drive till honom att kunna... Bra att våga attackera där. Ja, man ska utnyttja sin längd och sin kvickhet, det är ju bara så. Kommer Fredrik. Fredrik Andersson! Bra stil av Fredrik Andersson, får springa ensamt i korgen. Och bra avslut. Oj. Nu är det väldigt mycket Hawaii, får vi säga härifrån. Fredrik vänder bollen till Maråker som chanser på en backdoor-passning som inte fanns där kanske riktigt. Och dansk boll. Trippelbyte i bäcken här. Ja. Ska vi se, stanna kvar med nummer 14, Kristoffersen, med sin stora längd där. Kul att se det, jag såg att Palm vågar ta kampen under korgen och fronta. Ja, det måste han göra, det är hans jobb här nu. Det är bara att kliva in och kötta ner han 2-18-gubben där. Ja, det är en jättefin massaf för Mike där, han sköter detta bra hittills. Ja, fint passat ut där till nummer 10, Iversen. 21-13 till Borås, 2 minuter kvar av första perioden. Borås vänder bollen bra där. Måråker utifrån, försöker attackera den stora spelaren. Missar det skottet, Palm tar en retur. Och fin handled. Ja, 23-13, upp 10 poäng i den... 1:30 kvar den första perioden. Som helt klart bygger på mycket slarv på det danska laget. Ja. Ja, det är bra. Det är fint avslut från Lärke där. Ja, det är starkt att få den över Marocko. Det är...
Maråker ska titta 1-1 här. Darboe sa en trepoängare. Kanske något snabbt. Tvinga fram den. Bäcken. Samma sak i attackera Maråker lite grann där. Ja, det är klart, han har ju samma längd i stort sett som Maråker där, några centimeter kortare. Henrik Karlsson in för första gången i matchen. 23-15 till Borås. Kände kom in där, sa vi, eller? Ja. Ja. Bra, Mike. 3 sekunder, 2 sekunder. Ja, 24 sekunder. Ja, bra försvar av Borås där. Så stressar fram ett dåligt avslut sista sekunden där. 40 sekunder kvar utan första perioden, 23-15 till Borås. Darboe. Palm. En backdrott av Henke Karlsson. Fredrik, där kommer tre poäng. Michael! Tre poäng. Assist. Det verkar som att han har vaknat på rätt sida då, Mike. Ja. Han är nog tänd idag. Det verkar så. Han har hittat en bra balans i sitt spel. Ja. Och en sak som jag alltid sagt, att när du börjar kampen hårt i defense, är lätt att spela anfall. Ja, men så är det ju givetvis. Ja. Det är alltså för lite lättare breakpoäng och så vidare, så att det släpper lite mentalt, man kan koppla av. Ja, 26-17 efter den första perioden, och det bygger väl väldigt, väldigt mycket på att danskarna har väl spelat lite slarvigt. Ja. Men också att Borås är lite taggade ut, de vill verkligen. Ja, de vill ta chansen att vinna den här matchen nu för att skapa ett ytterligt läge för nästa match. Poäng har vi. Adam Darboe 2 poäng, Fredrik Andersson 2, Miller 2, Christian Maråker är hetast med 8. Samuel Hampe 5, tillsammans med Palm 5 och Chris McKnight 2 poäng. I backen B så har vi Maurice Acker på 3, Thomas Larke 4, Sax 3, Iversen 3, Bergstedt 2 och Kristoffersen som avslutar med 2 poäng. 26-17 alltså. Och tittar vi nu då på turnover som de hittar en snabbt här. 5-3. Danskar man 5, Borås 3. Och vi återkommer i pausen mellan kvarter 3 och 4. Och det är väl egentligen inte vad man kan tycka överensstämmer med verkligheten vi såg på matchbilden. Nej, det kändes att det var lite fler. Ja, precis. Ja, då har vi Beckenbeers börjar med bollen i den andra perioden, 26-17. Jag tror Beckenbeers kom in med nummer 4 där, Sebastian Peters. Man kan ju nämna då i detta läget att Bäcken har 36,8% på tvåorna då. Så vi pratar om då att de inte fått i speciellt mycket bollar där. Nej. Och Borås har 54,5. Precis. Så det är skillnad. Likadant på treorna då. Kanske något förvånande visar på ett öppen match, öppet spel. Är ju att det var inget lag som sköt på straffkast i första perioden. Nej, precis. Ja, men de tillräckte ju sånt spel så att ja. Det blev inga dumma fall. Nej, lätta fall någonstans med. Men det tycker jag kan vara rätt så bra många gånger också. Att det inte petar så mycket inledningsvis. Ja, det är väl internationella. Det kommer internationella domare som dömer i andra ligor som en annan synsätt på basket. Ja. Än vad kanske vi är vana vid i basketligan och då. Ja,
Där hade vi i alla fall Kristoffersen. Han fick två kast, missade första. Och han missar även det andra. Nära offensiv retur, men Borås tar bollen och Darbo har bollen till upp den. Vänder inte McKnight, vi ser om de vänder vidare. Ja, bra foul Darbo där. Sätter Beckenbeers på sidan. Nummer 4, Adam Darbo, hans första foul. Tredje lagfoulen. Ja, kommer Miller in. Andra Fredrik Andersson går ut. Borås spelar med ett klart, tydligt tregårdsspel här då. Tappar lite längd. Ja, försvinner. Ja, enkel lejav kan man tycka. Åh, oh, bra retur, Mike. Ja, där var ju en bra försvarsspel där. Han täcker ut och... dubbelskott. Ja, nu är det väldigt snabba avslut från båda lagen här. In kommer nummer 5 Acker igen och nummer 12 Jonas Bergs. Bergsäte. Ja. Utgår också då nummer 14 Kristoffersson där. Tappar de lite längd, men å andra sidan kan de ju spela lite snabbare basket då, för de har väldigt kort lag nu. Danskarna inne nu. Känns som att det kan gynna dem i den lägen. Ja. Att hitta lite... Då får man med lite bättre där än vad de var. Chris Mertha! Tre poäng för Chris McKnight. Borås leder med 29-17 och 8-38 kvar av den andra perioden. Med 5 Mackes är det 2 poäng. Ställning till 29-19. Borås tar upp bollen. Oj, hittade Darbo nästan en genomskärare där, men det blir en pass stil utav backen. Oj. Sen är Fredrik. Var det Chris McKnight? JJ Miller på sin första foul där. Två kast utav Maurice Acker. Kast. 29-20 till Borås. Acker sätter det andra också. 29-21. Jag hade stött. Det verkar som om man ska ha sin zon nu. Sätts en 3-2-zon där nu. Där bor en trepoängare. Går långt. Backen breakar, 3-3, 3-4. Kommer ut med en bra avslut. Larke. Ja, Larke. Han är gärna driver. Han är duktig på driven. Han är lite lik Anton Sack som var i Norrköping. Ja, just det. 29-23. Ja, lite intressanta siffror från basketligan. Dolphins Solna. 11-23 efter 10 minuter och i uppe i norr så möter Dragons Uppsala och leder med 22-20. Dolphins Solna 11-23. Ja, det är överraskande. Det var lite överraskande. I Norrköping är det väldigt överraskande. Ja. Men Solna är väldigt upp och ner. Sina bästa stunder så kan man slå vilket lag som helst, skulle jag vilja säga. För de har ett väldigt bra skytte i vissa matcher. Ja. Och sen fallerar de kanske mot andra lag då. Så de är nog väldigt känsliga när det gäller matchappen och kanske långa lag eller korta lag eller vad det nu beror på. Jag har inte sett dem än i år. Vi har bara mött dem borta. Så att, ja, precis. Och Dragons Uppsala är ganska okej väntat att det ska vara de siffrorna med tanke på Uppsala skadelägen. Ja, men här har vi i alla fall Borås på Beckenbeers. Och i Eurochallenge fjärde omgången. 29-23 till hemmalaget. Efter 2 och 15 utav andra perioden. Ja, de har kommit tillbaka här nu. Beckenbeers är ganska bra. Så att,
Ja, sätta upp en zonpress här lite grann och försöka ta bort lite tempo från dem. Få Borås att fundera lite grann. Går ner fortfarande i en... Ja, de går ner i en Malmö-spel eller matchup zone kanske. Problemet är att Borås är alldeles för stilla nu. De måste röra på sig mera. JJ Miller! Ja. Miller kan göra mål egentligen. Oj. Varifrån och Beckenbils vill göra detsamma. Snabbt avslut, miss. Och en quick foul i ett breakläge för Borås där, bollen från sidan. Och Samuel Hanpä kommer in där istället för Henrik Karlsson. Kommer tillbaka med lite med startfemman igen, Borås. Vi ser om de kan göra ett litet till break här, eller om det kan bli lite jämnare matchen. Svåra passningar. Christian Måhåker! Ja. Återigen. Ja, knappt så vi själva inne med, Kalle. Nej, precis. Det vände vad fort det går och de slarvar och det... Ja, det känns som en ungdomsturnering i försäsongen. Ja. Kan inte tro att de har... Att de har... Är det fjärde året de är ute i Europa nu spelar det här? Det... Nej, där ser ju Borås mycket mer stabilare ut i det fallet. Ja. Tre poäng. Morris Acker gör ställningen till 35-26. 9 poäng upp i Borås med 6 minuter kvar att spela vid andra perioden. Borås försöker hitta någon sorts inside till Maråken. Ja, ute. Oj, där kommer Hampe. Floater, miss. Backen som breakar. Jonas. Efter 2 poäng, 35-28. Oj. Nu är det inte, jag vet inte, ja. Där kommer foul i alla fall. Men det är Beckers tredje foul. Totalt. Ja, och... Andra i den andra perioden. Nej, vad lustigt, för det var ingen foul. Ja, just det. Det var en foul i första och nu kommer det andra här. Ja, Borås boll under korgen, 35-28. 5 minuter och 31 sekunder kvar av andra perioden. Bra offensiv retur, bra att dö. Adam där och tippa ut bollen. Snabbt reagerat ut till en öppen skott. För fin skott, fint avslut. Oj, här går det undan. Här går det undan. Miss, upp, break på Rås. Ut till... Ja, situation på banan där mellan nummer 10 båda lagen, Iversen och Miller som krockade på något sätt. Ja, det var nog bara en olyckshändelse med den. Och Samuel Hanpe sätter sin andra trea, har gjort 10 poäng och Borås är uppe 40-28, 5 minuter kvar av den andra perioden. Kristoffersson 2 av dem kommer in igen nu och ska prova med lite längre igen. Ja, och nummer 4 också kommer in, Sebastian Peters. Ja, ska vi se. Maråker. Första foul. Första foul. Ja, endast en foul som mest i någon utav lagen. Spridning på foulen, inte så mycket foul som vi sa tidigare. Men det blir ändå kast för Beckenbys eftersom Borås har lagfoul. Kristoffersen 2 kast.
sätter första, 40-29. Sätter även det andra. Ja, bra handled utom så stor spelare. De fortsätter med sin mammanpress hela plan. Ja, Mille kommer upp, tappar bollen. Backen av bollen, försöker söka inside till Maråker där. Helt klart att han är sämre på sin vänstra sida, vilket Borås försöker styra till. Bra slutat Chris McNatt, en stor spelare där. Bra, verkligen. Ja, det täckte han ju verkligen med kroppen, ja. Och gick in. Han visste vad han gav sig in på. Bra skott, annars det är bra. Bra skott! Missar trea, missar offensiv retur, Borås boll på sidan. Och Backerbeers fortsätter med sin helplanspress här. Men den ska Borås inte ha några problem. Nej, alltså. Vilket de inte. Men Derbauer kastar bort på en total 3-2 läge för danskarna. Som de gör mål på. 42-32. 3.53 kvar till andra perioden. Mike Palm gör sig beredd att komma in. Miller har bollen. McKnight kliver upp, sätter en höga screen. Miller tar skottet, missar det. Bäcken breakar, kan ha en 3-2, men skjuter en trea. Offensiv retur, Kristoffersen. 42-34. 8 poäng upp för Borås. Med 3.20 kvar åt andra perioden. Ja, börjar komma tillbaka till det här som Borås svaghet. Christian Maråker. De har ju lite tur Borås, men när de inte får i bollen. Ja, precis. Och Borås är ju som återigen då egentligen då danskarna chansen att kunna stanna kvar i matchen med sina snabba avslut med mera. Offensiv, defensiv retur från Kristoffer. Nej, Paul. Han blev faulad bara och eller Hempe blev faulad. Äcke där, som går ut, byter och in kommer 9. Nummer 8 Lärke och nummer 9 Iversen. Blir vi lite längre nu då, nu kör vi långt lag här. Det är intressant att se hur de ska matcha både Mike och Maråker inne här. Ja, har en stor 3 poäng utav Miller i det läget. Sist, ja. Absolut sista sekunden. Borås leder med 45. Bra passar Samuel i det läget. Han var i trångmål alltså verkligen. Nu kan vi springa på dem igen. Ja. Maråker 3 poängare. Som han missar. Bra Hempe. Hempe sett. Missar. Sån offensiv missar. Backenbeers. Kommer upp ett break och chansen att avsluta slarvigt. Miller har bollen. 1:37 kvar till den andra perioden. Där bor det på sidan. Hög screen för Mike. De söker den 3 poängen för Mike. Där bor jag avslutar själv 47-34. Nu kommer Lärke igen. Han är lite pang på rödbetan, alltså han vill gärna driva så fort han får minsta lilla lucka. Så. Han tycker att han påminner stundtals som en spelare som vi hade för många, många år sedan med M7-tiden. Passeri eller? Ja. Lite gärna drivläge, inte så stabil i lägena, men lite atletiskt, men lite valpig. Ja, precis. Han var ju inte riktigt
vecklad totalt i det läget han spelade på oss där nere i Borås. Men han blev bättre med tiden sen. Men vilken atlet det var. Ja, oja. Ja, 47-36. 1-21 kvar utav den andra perioden och den första halvleken. Mille kommer upp. Backerbeer försöker pressa. Man åker ut. Tre poängare. Sätter den. Ja, 49-36. Upp 13 poäng. 55 sekunder kvar utav andra perioden. Backen sätter den. Oj. En foul. Får vi se vem den var Hempe, på. Hempe. Samuel Hempe. Samuel Hempe får sin första foul. Måste få den. Inga speciella. Det är Mike Palm som har två foul. Sen är det en poäng som mest. Förutom det. Marius Acke två foul i Backen Bears. Så det är ingen panik där heller någonstans. Kristoffersen två kast. Har gjort sex poäng i matchen. Mest. Det är Marius Acke som är 10. Sätter första. Ställning till 49-37. Maråker tar returen. Miller driver upp bollen och försöker pressa. Lite svårt mot Miller. Ut till Saumer. Oj. En foul. Samuel Hampe blir faulad. Ja, Samuel Hampe är faulad. Två kast. Borås upp 12 poäng. Byte i danska laget. In kommer nummer 10. Iversen kommer in för nummer 14, Kristoffersen. Ja, då går de den korta varianten. Tror att de försöker hitta två snabba avslut. Ja, de har bara två anfall kvar. Och de kan bara skjuta två till det säkert. Nu sätter båda kasten. Det är 51-37 upp. 14 poäng. 35 sekunder kvar. Springar fram med skott. Darboe tar returen. Defensiv retur. Lugna ner spelet. Pierre att få avsluta anfallet. Tolv sekunder på skottklockan. Skiljer tre sekunder. Och Samuel faulad. Och det innebär två kast. Med 8,8 sekunder kvar av den andra perioden. 51-37. Se om Borås verkar, låter de bara plocka ut boll eller kommer de flytta upp laget? Nej, jag tror inte att de har ju lag för, så det är lätt att de åker på någonting. Ja. Då. 52-37. Så 53-37. Upp 16 poäng. Backenbeers tar en timeout i det läget. Ja, ja, det är lätt att komma till Borås och ligga under med 16 poäng inför en andra halvlek. Men nej, med tanke på hur Borås många gånger kan spela och liksom ge många lag tillbaks. Ja, verkligen. Det kan man verkligen. Och med den vetskapen om att de gjorde 26-8 sista perioden där nere, så kände jag nog ganska lugn inombords ändå. De kände att vi kan slå dem här. Det känns så att varje spelare idag, så de går in med en sån lugn verkar. Det är ingen som har ballat ur ram och det börjar skjuta hej vilt. Utan det känns som att de har lite kontroll på matchen på något sätt ändå. Även fast det kom ett misstag, det har de gjort. Men inte som Bäcken då, som har kastat iväg bollar hej vilt ett tag. Ja, precis. Alla från bänken går in och skjuter hejvilt, det ser man ju inte riktigt i Borås. Men det tar ju då mera de utpräglade målskyttarna hand om de flesta avslutarna. Ja.
Ja, precis. Nej, det är, man måste säga att Borås idag ser väldigt stabila ut. Med sina 7 spelare där så är de ju väldigt stabila. Ja, verkligen. Ja, 8,8 sekunder kvar. Se vad Dansklubb försöker göra i det här fallet här nu. Marius Äcker tar upp boll mot Miller. Och kommer på ett avslut. Och han missar den. Och 53-37 i den första halvleken. Upp 16 poäng för Borås. Efter stabilt spel av Borås och något slarvigt av danskarna. Ja, jag tror att det blir lätt så. För de känner att de inte har samma styrka, samma storlek på alla spelare. De vet att de forcerar lite och de tänkte att nu går vi ut med bra tempo den här matchen. Då ska vi döda dem. Och sen är inte bollarna gick i början, då hamnar de i ett litet vakuum. Vad ska vi göra nu? Ska vi börja skjuta? Ja, då sköt de ännu mer långa skott ett tag och fick i några. Som gjorde att de ändå var med i matchen i början på andra, slutet på första då. Men nu har ju styrkan kommit här. Nu ser man ju vad Borås för tiden och deras gedigna basketkunnande ihop i laget gör. De mör ju ner dem. Ja. Ja. Ja, vi tar en paus och kommer tillbaks alldeles strax för den tredje perioden.
kvalitet. Nu har vi 46. 36 har vi där då. Ja, välkomna tillbaks till matchen mellan Borås Basket och Bäcken BS. Vi är inne, ja, vi är alltid för närvarande och vi kommer snart börja den tredje perioden. Ja, Kalle, Borås leder med 53-37. Varför då? Ja, varför då? Jo, för att dels har Bäcken BS slarvat inte så mycket med sina tvåpoängsavslut. De har ganska bra trepoängsskott. Har de ju haft, men det är två där framförallt de har klarvat lite grann och haft lite med bråttom. Det är ring ut. Borås har satt väldigt mycket mera. De har 61% mot Backens 34. Och det är en stor skillnad när det gäller de lätta poängerna. Trean är likvärdigt. De har 4-14, 4-11 och 5-14. Ja. Sen allmänt är ju Borås lite starkare som lag. De har bredare material. De, ja, det ser ju digert ut. Ja, precis. Vi hade något resultat i den andra matchen mellan... vad hade vi nu? Vi hade Akafi... Jag ska ta fram där. Tar du basketligan så länge? Ja, i basketligan så leder alltså Solna Vikings borta mot Dolphins med 49-28 i halvtid där. Lite... oväntat. Och Dragons är upp 10 poäng. 46-26 mot Uppsala. Fraport Skylines leder med 28-23 efter 7-49 kvar av andra kvarten där. Så det är jämnt där. Och vi ser hur den matchen slutar. Som sagt, det är lång tid kvar där. Och ett starkt lag brukar avsluta starkt.
Ja, de brukar vara starka i slutet. Så att, ja, poäng i den här matchen då. Så har ju då Samuel Hampe varit duktig och gjort 14 poäng. Maråker är också duktig, 12 poäng. Sen kommer McKnight och Mille på 7. Darbo är 6. Fredrik Andersson 2 och Pajpan 5 poäng. I Backenbys så är det nummer 5. Marius Acker på 10 poäng. Sen kommer Kristoffersen på 7. Larke 6. Sax 5. Bergstedt 4. Iversen 3. Och Pirus 2. Och det lär vara Borås som börjar med bollen här i den tredje perioden. Om man ska säga någonting om första halvlek så är ju då att en tung bedrift där i Borås tag 30 returer och danskarna 15. Ja. Det är ju en stor del av ledningen också i och sig. Försöker man dubbla lämnar skyttarna. Bra drive. Lite dåligt avslut där, men man förväntar sig inte att få boll med McKnight kanske. Danskarna går inside. Foul på McKnight. Han får sin andra foul. Bollen på sidan. Hacker av bollen. Snyggt avslut. Och nummer 10, Iversen. Hög press igen. Darbo tar upp bollen. Lärke försvarar. Vänder bollen. Samuel tar ett skott. Och han missade. Maråker en stark offensiv. Lägger 2 poäng. Han är uppe i 14 poäng. Samma som Samuel. Hackenbeers. Går in sen mot Maråker. Missar. Borås breakar. Ah, snyggt. Det är minst av Samuel som ändå fick en bra passning av Darbo i det läget. Hacker av bollen. Mille försvarar. Bort skottet. Sätter sin 12:e poäng. 55-41. Till Borås. 3 poäng till Samuel som sätter. Ja, men det är stekhet idag. Har gjort 17 poäng och det är fortfarande 18 minuter kvar i matchen. Offensivt miss. Defensivt miss på returen och Backenbys behåller bollen på sidan. Hempe gjorde 17 poäng där borta mot dem i Danmark också. Och han har gjort det nu med 18 minuter kvar i matchen. Ja. Och 9 returer. Vi får se vad han kommer upp i idag. Nu är det foul. På kast utav Maurice Acker. 58-41. 17 poäng. Ja, ser vi något tydligt vad de vill göra, danskarna, eller bara en fortsättning på första halvlek? Ja, jag tror det. De har nog inte mycket mer att ge. Utan de behöver chansa lite och de tycker de chansar ganska mycket i sitt spel. Sätter första och missar andra. Maråker tar definitivt retur. Mille driver upp bollen. Starke försvarar. Samuel driver på korgen, blir faulad. Och bollen under korgen. Ja, 58-42, 16 poäng. Det är bra att de vågar, för de måste utveckla den spelstilen. Vi gör det för sällan i basketligan och utmanar en mot en. Så det är bara bra att de vågar. Miller missar. Defensiv retur. Break.
Steg fel. Nej, foul på hälften. Var det foul? Ja, så. Ja, jag tyckte så konstigt. Steg fel, men... Ja, fel med där. Bollen på sidan, foul på Samuel Hampe. Det var fel domare som tog slut i slutet. Det var därför det såg konstigt ut. Oj, Samuels tredje foul. Nej, andra foul där. Ja. Det är på ett försök och ser retur. Fin också retur till Bergstedt, sätter den. 2 poäng, är uppe i 6 poäng och... Ja. Garbovi tar en offensiv, kan man säga, skottretur. Jag vet inte vad det är. Tipp in helt enkelt. Ja. Han var väldigt nyttig med många bra defensiva returer och så han spelar stabilt. Defensiv retur. 2-mot-2 läge här. 2 poäng på McDyke. 9 poäng på McDyke. Borås upp med 18 poäng, 62-44. Offensiv på Jonas. Och Bergstedt tar en offensiv retur. Som att det är andra fallet. Man ser det på danskarna att de går mycket en mot en. Och de går inte i bra läge utan de går en mot tre. Alltså Borås är så kontrollerat. Så att de har svårt att hitta. Det är ju aldrig går en mot en. Utan de har ju fler Boråsspelare på sig hela tiden när de driver. Och det kommer ju inte funka utan... De måste försöka svänga bollen lite och skapa yta för den som då ska driva. Ja, Darboe, bollen, vänder den. McKnight, 3 poängare. Sätter. Ja, nu kan alla skjuta. Och med självförtroende alla sätter precis sina skott. Ja, precis. Det råser helt avslappnad ut och verkar kunna göra vad som helst på banan. Kanske dags att spela in någon från bänken också nu. Han har inte gjort något byte ännu. Nej, det... Ja, bra vänt till hörnet där och 3 poäng nummer 10 Iversen. 65-47, fortfarande 18 poäng upp för Borås. 5:45 kvar av matchen. Backdoor cut, miss, bollen från sidan under korgen där för Backerbills. Ja, ska de göra någonting måste de få ner minst till 10 poäng i det läget här. Ja, åtminstone 15. En början. Ja. Det måste vara så länge, så låg på länge så att det finns ingen tendens till att de... Bra sprunget till McKnight och väldigt bra hittat för Mille där. McKnight går för dumt, blir faulad, 2 kast. Byter båda lagen här, ja. Fredrik Andersson in i Borås. Nu kommer Fredrik Indelborg går ut där. Och Jonas tillbaka mot Iversen. Nej, det var... Jo, Iversen ut, ja. Ja. Håkas och McKnight. Sätter först till 66-47. Stabil, 13 poäng, ja det. Det är vad man kan förvänta sig av honom. 67-47, 14 poäng för McKnight, stabilt spel. 17 för Hampe, 14 för McKnight och 14 för Malåker som är toppar i Borås. 13 poäng för Marius Acker, mest i backen Bills. Bills slarvar, Borås breakar. Och då vet jag att Miller bara gjort 7 poäng i det här läget och det är ju väldigt starkt av Borås. Ja. Man åker skott, bränner det. Defensiv retur från Beckenbeer som breakar. Och på attack. Stannar upp, söker bollen inside. Han vill inte gå med den där. Sex sekunder kvar, 5 sekunder kvar.
Turnover. Boråsboll. Boråsboll. Nu kommer Mike Palm in. Tar man ut McDight eller tar man ut Smaråke? McDight. Tar ut McDight. Nummer 14, är det ett bra byte eller hade du gått till Marocko istället? Tror att jag hade haft Marocko i detta fallet, ja. Behåll en mer attackerande fyra utifrån. Ja. Ja. Nu är ju inte vi coach utan vi är ju kommentatorer. Ja, så att... precis. Han har ju sina... Ja, ni är bra för henne i det läget och Bäckby är före turen. 20 poäng upp för Borås, 67, 47, 4 och 10 kvar av den tredje perioden. Inside, han vågar inte, ja, nu går han på den. Med den längden borde han kunna ha hittat bättre avslut än han gör där kanske. Ja, Mille tar upp bollen för Borås i alla fall. Oj, det var nära stegfel. Ja. Sänder bollen, Palm ute. Miller. Men då har de bra rörelse här i alla fall i början här, men nu stannar det till lite. Bra försvarat på det trepoängsförsöket. Andersson. Fredrik Andersson! Ja, vackert avslut av Fredrik där. Ja. Boråsboll! Boråsboll, slarvigt utav Äcker i det läget. Nej, svårt att hamna, dribbla ner i hörnet själv, ja. Och fastna där, det är inte bra, det är inte bra. Nej, nu funkar ingenting för Bäckenby i det här läget här. Så att det känns som att de slarven som var från första halvleken fortsätter även i den andra halvleken. Mm. 69-47, upp 22 poäng, 3 minuter och 20 sekunder kvar. Samuel Hampe bytte om, tar nu den guardrollen, ut till Maråker. Fredrik Andersson vänder bollen om Samuel. Ja, blir foulad. Ja, han vågar ta drive. Det är bra. Ja, mycket bra. Det är han har utvecklat. Han måste våga, våga, våga. Bra bordskrivning för Palm också i det läget. Ja, två kast utav Hampe i det läget där. Som har gjort 17 poäng, kan öka på den poängskörden om man sätter. Han missade första, sätter den andra som har gjort 18, alltså står kvar på 17. Sätter andra. 18 poäng. Ja, Bäckenbys har bollen. Försöker skapa någonting. Bollen inside. Ja, block utav Palm. Han är stor där under. Ja. Det känns som att han gillar den här matchappen här han har idag. En kille som är 2-18, lite långsammare men ändå lite bostig. Men är inte så snabb i fotarbetet. Det passar Mike väldigt bra. Ja. Bergstedt kommer in där istället för Kristoffersen där som går och sätter på bänken och vilar lite grann. Palm två kast. Sätter första. Sätter andra. Mike har gjort 7 poäng i matchen. Tyte. Nu kommer Sebastian Peters in som guard igen för Bäckenbys. Och ställningen är 72-47. 25 poäng upp för Borås basket. Backen går inside. Vi ska attackera. Yes. Miller tar bollen. Borås går inside. Palm går inside. Oh. Oj, den var nästan in och ut där. Jaha. Oj. Ja,
Ja, de blåser inte sönder matchen. Nej, verkligen inte. Det är mycket kontakt. Ja, det. Nu blir det väldigt öppet spel. Oj, oj. J.J. Miller blir faulad. Miller blir faulad. Med skottförsöket bakifrån. Nummer 10. Nikolaj Iversen gör sin tredje faul i det läget. Flest faul i matchen. Och Miller har två kast från linjen. Ska Miller byta om han sätter sista kastet? Det låter sunt. Ja, ovanligt missar Miller som har gjort 7 poäng i matchen. Ja, han har inte varit het på det sättet idag. Han har gjort mycket annat. Ja. Sätter andra. Där kommer bytet. Adam Darbo kommer in. Tar över guardrollen. Som har sin längsta femma här inne på varan just nu. Andersson på försvar. Maro åker öppet på banan. Ja, fint avslutare. Fin handled. Utav Lark i det läget. Herboe går på attacken. Bollen sidan. 11 sekunder kvar av anfallet. Oh, nej, Christian Leijap. Starka bollen. Försöker attackera. Det är fel. Lite väl mycket 1-1. Vill inte passa bollen. Det blir till slut en turnover. Ja, de har slutat skjuta också. Det är bara drive nu och svåra beslut helt enkelt. Ja. Nej. Ja, fint där utav Maro fick kunna fånga bollen och lägga i den till 75-49. 35 sekunder kvar till den tredje perioden. Skott utifrån. Miss. Andersson tar returen. Dribblar upp bollen och går på sista skott här nu. 20 sekunder kvar av sista perioden. Får vi se. Nu kommer attacken. Sekunder. Vem kommer ta skottet? Normalt ska det vara Hampen, men vi får se. Blev ingenting att ta det. Och 75-49. Ja, innan vi går in lite grann på vad som har hänt i den här matchen så har vi en ligamatch där Norrköping Dolphins ligger under med 37-60 mot Solna Vikings. Och Sundsvall Dragons led över Uppsala med 58-49 i de tredje kvarten. Du får börja precis var du vill någonstans. Och i den andra Euro Challenge-matchen så har vi mellan Fryport Skyliners som leder med... Nej, de har gått. Det ligger 34-38. Det alls. De kommer tillbaka. Ja, och det är slutet 2 sekunder kvar den andra perioden. Halvtiden. Ja, vad säger vi om den här matchen? Det är inte mycket att säga. Danskarna är lite för dåliga. De slarvar för mycket. De har inget genomtänkt spel. De... Borås gör egentligen vad de vill. Ja, tittar vi på... Vad ska vi titta? Vi har ju... Procenten är ganska glasklara. Det är 50-53% på tvåpoängsskott mot 31-29 danskarna. 41 på trepoängarna. Ganska klart. Ja, och retur är 44-28. Ja. Det är ganska mycket skillnad i en internationell match.
när de har sån stor längd som danska laget har då. Ja, precis. Jag vet inte vad som har hänt. De har ju 9-1 tror jag i kvot i sin egen liga. De har 9 vinter i en förlust. Så här långt. Mm. Fick strykt den senaste matchen mot Rangers. Med 89-84. Så att om de är på väg ner eller det bara en tillfällighet, det vågar jag inte säga. För det... Nej. Det är inte lätt att spela mot ett Boråslag och ha mycket turnovers. Framförallt inte här hemma. Borås är väldigt starkare hemma och väldigt duktiga. De får springa så de har fått göra den här matchen också. Ja, och tagit avslappnade avslut. Ja. Många av dem och så vidare. Så. Och sen har båda stora spelare faktiskt varit bra idag. Maråker, Palm och Hempe. Ja. Och Chris då. De har ju varit stabila idag. Väldigt bra allihopa. Oj. Ja, matchen har börjat i alla fall och Henrik Karlsson startar tillsammans med Fredrik Andersson. Och där Boe som pointkort tillsammans med Mike Palm och Maråker. Bra break i det läget och Andersson går på en hård layup, blir faulad. Två kast. Fredrik Andersson missade första. Han har gjort 4 poäng i matchen. Kan göra sitt femte. Och sätter det så kämpa. Ja, backen kommer upp. 76-49. Ja, slutet av backen där. Maråker tar upp bollen. Andersson har bollen. Pall. Och en airball utav Darboe. Ja, hoppas ändå vi kan få en lite mer välspelad avslut av matchen i alla fall. Ja, tycker jag. För det, man måste ändå se på nästa match framåt. Att man inte, det finns alltid grejer man kan jobba på. Precis. Och förbättra hela tiden. Där har man väl någonting som man vill att Andersson också ska arbeta med. Våga ta skotten. Och drive framförallt. Ja. Christian Maråker! Fint avslut. Fin handlek av Maråker där. Som delar poängskörden med... Har han på 18 poäng där. Oj! Ja, det är nog inte ofta man ser Mike Palm flyga så där lätt. Utan nej. Det var lite väl överdrivet, men en bra försök, bra placering av Mike. Det som är kul att se sina matcher också, att man får spelare som Mike Palm, Chris McKnight och Maråker ser små ut stundtals mot vad de kanske får se ut i ligan. Tycker de ser mest stora ut. Ja, precis. Ja, 78-51. Trea för Mike Palm. Missar den. Bra släpp av Andersson ut där. Den öppen Mike. Äcker tar upp bollen. Letar egna avslut hela tiden. Ja. Vet du? Det är det som är problemet. Det funkar inte internationellt, utan man måste spela lagspel. Alla röda bollen, alla ska vara lika farliga. Så måste man inte kan läsa vem som ska göra vad. Christian Maråker! Det här är ett fint avslut av Maråker. Hon går upp i ledning här nu i Borås med 20 poäng. Och Äcker kommer upp och gör sitt 18 poäng, sätter sin trea där. 80-54, 16 poäng upp. Med 7 och 10 kvar av den fjärde perioden. Och det är Akel som gör poäng i stort sett. De andra står still just nu. Ja. Det är bra move igen, Maråker. Han
Han ser väldigt stabil ut. Ja, verkligen. Man får ju verkligen säga att de här tre nyförvärven på Borås är ju fantastiskt duktiga. Det är ju... Ja, vad ska man säga? Det är inte så konstigt med tanke på att det är tre landslagsmän. Nej, precis. Olika nationaliteter, ja, ja. Danska, finska och svenska landslaget. Och Maråker är ju stabil, väldigt stabil. Ja, och en på varje position. Ja. Guard, forward, center. Så att det breddar ju laget kopiöst. Ja, verkligen. I alla fall sån här matcher. Maråker upp till 22 poäng. Byter ut, in kommer Christmas Knight. Med 14 poäng. Och 82-54. 7 minuter kvar utav den sista perioden. Acker går upp för skott. Tar sin egen retur. Nummer 6, nyss kommit in. Sätter den. Barakay. De pressar lite grann upp i banan nu, danskarna. Och då hanterar det med att vända bollen. Mike Palm går på en drive. Det är nog inte ofta man ser det heller. Nej, du. Från trepoängslinjen. Ja, det är väl lite det roliga i sådana här matcher. Man kan få se ord. Ja, precis. Saker som man normalt inte ser. Ska Mike gå någon gång igen mot en serie mot Kristofferkörn som är två hattar, va? Ja. Ja, vi har 6 minuter kvar till den sista perioden. Vi hoppas på att vi kan få lite bättre kvalitet här nu i slutet. Danskarna bränner skottet, Miller får bollen, driver upp den. Patenterade Mos, går på skott, bränner. Hög skrin. Fin där. Möta! Här är två poäng. Samtidigt har vi fått en Acker får sin tredje foul. 84-57 om det blir mål i det där läget, va? Så det skulle vara 86-57. Respekt där. Hans tvående poäng. Ja, jag sitter och väntar på lite byten här nu i Borås så att de kommer in med lite... Oj, Mike! Ja, det... Det är inte kul när de kommer ner för långt ner. Men inte så... Låt Ismail få komma lite grann. Det finns mycket han kan få nytta av de här lägena. Det finns ingen anledning att komma när det är 2 minuter kvar. Då gör de ingen nytta. Det är ju... Och ska vi slarva som vi gör i anfallet i det läget, då kan ju lika gärna en ungar få göra det. Ja. Det finns inga tendenser till att byta heller, alltså de har inte den kortfilosin att byta in bänken, utan de kör med, ja, det är Henrik Karlsson då som kommer in då, som är längst ner på bänken av de här som har spelat. Ja, precis. Acker, 2 kast, sätter första, sätter andra, han får sitt 3 kast av honom, förlåt. Det faller i 3-poängsförsöket av McKnight i det läget. Spänningen 85-59. 85-60, han är uppe i sitt 21 poäng. Ja, han var duktig idag. Inget snack om det. Bra drive igen. Men det måste ju vara foul, herregud. Foul sätter Henrik Karlsson i det läget när Acker går för attack. 5 minuter kvar, i princip. Exakt, av matchen 85-60 för Borås. Matchen avgjorde, kan man säga, Kalle. Vad har vi sen? Då kan man säga som så att har ju Borås ett gyllene läge för att kunna ta andra positionen. Gå för den, de måste vinna mot Skyliners. Ja, hemma. Hemma. De har
Alster borta, då kan de överraska det. Så har de till och med chans på första platsen. Ja. Och i det här fallet då så är ju då Backenbergs borta helt, ja, från gå vidare. Sitta in sig då för att nå slutspel. Sitter på SM-guld i danska serien. Och de lär väl vara i toppen, åtminstone var det semifinal, förmodligen i final, ja, i år igen. Det finns kvalitet i laget i alla fall i danska. Ja, det gör det. Men de spelar lite opolerat, som sagt. De spelar inte ihop alltid. Nej. Alltså finns det individuella skickliga spelare, många av dem. Så att, men... Samuel går för trean. Och Miller på en tip in i det läget. Så kommer Heiser att bryta in i alla fall när det är 4 minuter kvar. Ja, det var ju bra att den stoppades på bollen där så det blev 4 minuter. Ja. Heiser kommer in i det här läget här nu för Mike Fan. Heiser is failing. Är det ju jättebra i alla fall att man behåller en viss stomme så att inte Heiser ska spela med allt för mycket bänk. Nej, men å andra sidan, de har ändå Kristoffersson 2-18 innan vi har längsta gubben på Hempe på 2-0-3. Så både Mike och Chris sitter, eller Mike och Maroke sitter på, ja, bänken. Men Chappen är ju inte bra just nu, vi får se hur han löser detta. För det kommer mera byten nu, mer från bänken. Simon kommer in i läget här nu, Gunnarsson. Ny för året i laget. Byter med Henrik Karlsson. Nummer 1, Simon Gunnarsson. Nummer 13 på två kast i läget då. Mårten Salles. Och sätter sin första kast, tror jag. Missar andra. Och danskarna försöker pressa McKnight med bollen. Hille bränner det. Tack för tidigare tur. Här vill man gärna ändå, tycker jag, kunna se att man ändå sätter upp någonting variant av spel så man inte bara Mille ska avsluta när bänken kommer in. Vad tycker du, Kalle? Nej, precis. Jag kommer en offensiv på Simon. Ja. Nej, det är ju det som är svårt att komma in för många från bänken så blir det lite emot-emteater. Det är så. De fortsätter inte att lira samma som de har gjort hela matchen utan det blir annorlunda spel. Ja. När de kommer in så många, då de bara kommit två hittills, men och det är ju bra, det är vettigt. Ja, ibland finns... kommer trean och fyran också på bänken och då blir det lite väl mycket Hawaii, va? Ja, ja. Där har de det, det är inte mycket Faisen, men han lyckas ändå stoppa upp det hela. Bra att han vågar ta kampen där. Ja. Fint avslut av Adam Darboe. Borås går upp i en 87-60 poängsledning och med 27 poäng. Ja, samtidigt som vi tittar på den här avslutet på den här matchen, hur ser det ut i övriga matchen, Kalle? Har vi någon kontroll på det? Finns det viktigt att höra vad händer i... 40-38 i challenge-matchen, Frankfurt mot Alster, Belgien. Ja. Och det var en tredje perioden då. Ja, in i tredje precis. Solna leder med 73-47. 73-47. Ja, 4-40 kvar av matchen. Sundsvall leder med 10-72-62 mot Uppsala. 4-20 kvar. Ja, var det fjärde kvarten där. Ja, då är det avgjort i alla fall kan man säga i Solnahallen. Eller i Norrköping då. Ja. Där de inte väntar på 4 minuter 26 poäng. Men ja, Sundsvall, eller Uppsala har ju en underläge för 10 poäng. Ja då, men de har så mycket skador så att, ja, det är svårt för dem att kämpa till det kanske. Ja, ändå ganska
tusen personer, vad kan det vara då? Ja, 900 tusen någonting är det då. Jag har inte hört om publiksiffror, men... Det är kul att ändå ha en sån trogen publik som vill fortsätta ta sig hit. Ja, verkligen. Det är jättekul. Det blir mycket roligare då för alla, både som spelare och publik också. Det blir roligare när det är mycket folk på läktaren. Ja. Det kunde ha varit lite tajtare match idag. Det var lite avslaget idag. De var lite för dåliga, danskarna, idag. Ja, det blev ingen riktig kamp där ute. Nej. Även om domarna tillåt kamp, det gjorde de, men... Frissen trea. Har Emil Lundstedt kommit in i alla fall? Nu spelar Borås med tre stycken från division 1-laget. Och nu ska Nick också få komma in på banan, så har alla 12 spelare fått... Alla 10 förlåt. Byte, inårskonstigt, utgård nummer 4, Adam Garbo, in på plan nummer 6, Nikita Rajacic. Har 1.30 kvar. 87-65. Två kast. För Marius Acker som har ju 21 toppskår i, ja, överlägsen toppskår i Backenbild. Ja, den ändå på tvåsiffrigt. Ja. Och han kan också gå upp i ledning i matchen här eftersom Maro åker sig på bänken och bara har gjort 22. Ja, han har 22 lika just nu. Drive till Chris McKnight. Det är faulad och två kast. Som kan öka på sin poängskörd. Ja, vad har vi framför oss? Vad har vi i ligan, Kalle? Bra fråga. Jag passar inte koll på det, vilka de har nu. Men de har Sundsvall och Uppsala borta. Och där bränner sig första. Sundsvall borta och Uppsala borta. Jag ger av här nu. Ja. Och en defensiv retur där. En minut kvar av matchen. Åh, vad starkt. Det blev en halvscore på det. Ja, på 23 poäng. Mattias Svensson och Magnus Nilsson. Välkomna till mig bakom sekretariatet efter matchen. Alltså vinnarna Mattias Svensson. Ja, Nick ville väl där. Hitta Emil, men det är en, gjorde han inte. 87-70. 17 poäng upp för Borås med 48 sekunder kvar. Matten är givetvis avgjord. Och ja, stabil seger. Ja, mycket stabil. Gör egentligen ingen toppmatch och vinner ändå väldigt, väldigt klart. Ja, det är ju nästan närmare 30 än vad det är 15, ja. Skulle jag vilja säga, normalt sett. Bra händer på Simon Gunnarsson, vilket jag tycker han styrkar just de här händerna, defensivt arbete. Dagens matcher. Nicky Rajacic kanske kan få gå på en foul och bli foulad och få gå till straffkastin och göra poäng i matchen, men han verkar hålla i. Nej, han söker någonting där. McKnight går på avslutet. Och sätter den. Ja, vi gratulerar Borås. Ja, verkligen. Välförtjänt seger, sin andra, sin tredje i Europacup-spelet i år. Och Borås är starka ut. Ja. Och de har som sagt, de har ju då Frankfurt för tyskarna på hemmaplan också, som de måste slå. De har 3-1 i kvot och danskarna har 0-4, de är helt borta nu. Ja. Och så får vi se matchen som håller på nu då nere i Tyskland. Där Alster ledde halvlek med 2 poäng var det va? Ja. Får vi se vad det... Han har kommit i kamp lite. Vi ska se bara här vad de ligger uppe på nu.
46-42 till Frankfurt. Ja, just det. Och det är 5 minuter kvar i tredje perioden där. Ja. Så det är tajt i den matchen. Yep. Ja. Bästa poängplockare då var ju Morris Acker på 20. 5 poäng. Och sen kommer Maråker på 20 och Chris McKnight. Ja, Maråker 22, Chris McKnight 20 och Samuel Hampes. Så hade en duktig match. Ja. 18 poäng. Ja. Nej, det var de stora spelarna som hade matchen idag. Det var helt klart. Mycket roligt att se att de växer in i de här matcherna. Det är inte bara mille, utan nu blir det komplett, mera komplett lag. Ja, väldigt djup. Väldigt djup. Ja, ja. Så de blir svåra. Det gäller för dem att bibehålla många gånger intensiteten i defense och hitta de enkla målen. Det är roligt nu när de har Sundsvall och Uppsala idag här nu och se hur det går. Det är ju två topplag. Ja. Normalt sett då. Ja. Nu har Uppsala lite skador och så, men hoppas att de kan göra lika bra i gedigna matcher där, så att de känner att de är med där också. Precis. Ja, Kalle, vi tackar för oss och hoppas att vi får träff och se varandra till nästa hemmamatchen. Ja. Vi möter Skyline på hemmaplan och det är den matchen som kommer avgöra om vi går vidare eller inte. Ja, definitivt. Som sagt, Borås vinner med 90-70. Ganska klar match. Och vi tackar så mycket och önskar en fortsatt trevlig kväll. Samma, tack. Inga jävlar utan bara, jag är stor, jag kan ju säga.